Hejsan, jag heter Susanne Jarl och jag har gjort appen Kökshjälpen som hjälper dig i köket när du bakar och lagar mat. Till exempel om du ska grilla oxfilé så kanske du behöver veta vilken innertemperatur den har så att du vet när den är klar. Då kan du använda appen genom att snabbt klicka dig fram till den temperaturen. Eller till exempel om du ska göra något recept men saknar en ingrediens och vill byta ut den. Då kan du också använda appen för att snabbt slå upp det. Eller om du till exempel ska göra sockerkaka men inte vet var i ugnen som du ska placera den. Då kan du också använda kökshjälpen för att ta reda på att det ska vara i den nedre delen av ugnen till exempel. Kökshjälpen hjälper dig att spara tid och lyckas i köket och den kommer släppas på App Store snart. Tack så mycket. Wow.